accepterar då svaret från infrastrukturminister Thomas Eneroth, Socialdemokraterna, på interpellation 320 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Regler och rutiner för att kontrollera utländska förare. Ordet går då först till infrastrukturminister Thomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Thomas Morell har frågat justitie- och inrikesministern när regeringen avser att besluta om nödvändiga regler och rutiner för att kontrollera att förare följer regelverket för utstationering. Nu är arbetet inom regeringen så fördelat att det är jag som ska svara på interpellationen. Den 3 februari beslutade regeringen en lagrådsremiss med förslag till lagändringar som lägger en av de sista pusselbitarna för att skapa ordning och reda på vägarna genom implementeringen av det så kallade mobilitetspaketet. Lagrådsremissen är en del av ett omfattande reformpaket där regeringen tidigare bland annat skärpt regelverket och infört EU:s troligen högsta sanktionsavgifter för utländska transportföretag som fuskar. Vi har tillfört resurser till polisen och Transportstyrelsen för utökade kontroller. Och vi har skärpt beställaransvaret och infört möjligheten till en så kallad klampning. Och i lagrådsremissen så föreslås krav på transportföretag att anmäla utstationeringen av förare samt möjlighet att påföra sanktioner för de företag som inte kan uppvisa en kopia på utstationeringsdeklarationen vid vägkontroll. Jag är övertygad om att såväl svenska som utländska yrkesförare samt svensk åkerinäring kommer att gynnas av att vi nu får ett långtgående regelverk på plats. Regeringen avser att följa upp mobilitetspaketet genomförande i Sverige mycket noga, och att involvera berörda fackliga och arbetsgivarorganisationer kommer att utgöra en grundsten i just detta. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. Den 30 juli 2020 så antogs mobilitetspaketet. Och det är drygt 18 månader sedan som det skedde. Nu har regeringen skickat in till lagrådet ändringar i lagstiftningen. Nu ställde jag ju frågan till Morgan Johansson eftersom Morgan Johansson är den som handlägger juridiken i regeringen. Men det bollades över då till statsrådet här, Thomas Eneroth. Det är ju en anmärkningsvärt lång tid, 18 månader. Det är flera andra länder i Europa som redan har infört de här förändringarna. Och vi har ju haft flera debatter kring det här med mobilitetspaketet här i kammaren. Och varje gång så har ju statsrådet berömt sig för att arbeta hårt med mobilitetspaketet och framtagandet av den. Då är det lite märkligt att man inte nyttjar den kunskapen för att då få fram lagar och anpassning för svenska förhållanden, utan det dröjer ytterligare 18 månader. I svaret här så står det att Sverige har troligen de högsta sanktionsavgifterna. Ja, det är möjligt att vi har, men det är fortfarande kaffepengar i sammanhanget. 60 000 förslår inte långt om man ska slå någon på fingrarna för att de kör olagligt i Sverige. För de allra flesta så är 60 000 kronor mycket pengar. Men i de här affärerna vi pratar om så är det kaffepengar. Så här behöver ju regeringen ta och höja sanktionsavgifterna betydligt. Man har tillfört resurser till polisen. Ja, men det har ju inte kommit ut på asfalten. Jag pratar ju regelbundet med mina gamla kollegor ute, och det har liksom inte växlat ut så att man får ut kontrolltjänsteman på vägen. Och så har man skärpt beställaransvaret. Men det höll ju inte vid en juridisk prövning. Så att regeringen trampar ju fel i stort sett i alla delar kring det här med den olagliga trafiken och komma åt de som ägnas av brottslig verksamhet på våra vägar. Och det här har vi diskuterat mer än en gång. Och nu hoppades man ju då i samband med att mobilitetspaketet gick i land att regeringen skulle vara så pass på tårna så att det kom ett lagförslag snabbt. Och att man dessutom får ut kontrolltjänstemän på vägen. Men det står så här i avslutningen, och det är ju det som får en att misströsta lite grann. Regeringen avser att följa upp mobilitetspaketets genomförande. Följa upp. Det var svagt. Man måste ju se till att det blir verkstad. Vi måste ha ut kontrolltjänstemän på vägen som gör jobbet. Det spelar ju ingen roll hur mycket lagstiftning man tar fram, hur mycket man skärper lagstiftningen,
om inte det är någon som bär ut verktygslådan på vägen och ser till att börja meka med det som är ett problem. Vi måste ju få människor ute på vägen som gör kontroller, tar de som begår brott och lagför dessa. Och då ska också sanktionsavgifterna vara avskräckande som det står i lagstiftningen. Och inte vara en burk med lite kaffepengar i botten. Ni måste komma ut på banan och få fram förslag som verkligen biter på det problem vi står inför. Tack. Tack för det. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, varsågod. Tack fru talman. Tack Thomas Morell. Det är lite tröstsamt att höra Thomas Morells anekdoter ibland. Jag är hemskt ledsen att behöva säga det, fru talman. Men vi kan ändå konstatera att vi under flera år nu har reformerat i grunden de regler som gäller för utländsk lastbilstrafik. Ofta ibland motstånd med Thomas Morells partikamrater ute i EU. Där lag och rättvisa, era goda vänner i Polen, har gjort allt de kan för att stoppa genomförandet av mobilitetspaketet. Men nu är det på plats. Thomas Morell påstår att det är genomfört nästan i hela EU men inte i Sverige. När jag tittade senast så är det den 10 februari 6 andra medlemsstater som nu har notifierat det tillsammans med Sverige. Det vill säga majoriteten har inte gjort det. Vi har arbetat fram det omfattande lagstiftningsarbete med ett flertal produkter som ska både till riksdagen och förordningar som vi ska ändra. Och nu gör vi det. Och att följa upp en lagstiftning är inte att strunta i den. Det är att ta ansvar. Och i det här fallet dessutom säkerställa att det inte bara görs också av myndigheter utan också involvera fackliga organisationer och branschorganisationer, i detta fallet Transportföretagen och Svenska Åkeriföretagen. Så de kan vara med och se, fungerar nu det regelverk och det arbete vi har gjort för att säkerställa att man kan sluta fuska, för egentligen det handlar om, med de cabotagetransporter vi har. Att vi kan kontrollera att man har en utstationeringsdeklaration. Att man har den med sig. Att man kan lämna en anmälan sedan till Arbetsmiljöverket så att fackliga organisationer kan säkerställa att det är svenska löner och avtal. Nu skapar vi ju de verktyg som behövs för att skapa ordning och reda på transportsektorn. Efter år av den avreglering som Thomas Morells parti som han tidigare var aktiv i, Moderaterna, tyckte var det viktigaste. För på den tiden var det så att Moderaterna ville ha fria transporter, och när vi ställde krav på sociala skyddsregler och regler för cabotagetrafiken, då kallade Moderaterna det protektionism. Men vi kallar det ordning och reda. Och nu, efter flera års förhandlande, jag var ju själv den som förhandlade fram paketet i rådet den 3-4 december för nu flera år sedan, är ju så nöjd och glad över att vi nu genom förhandlingar sedan i parlamentet, där Johan Danielsson inte minst gjorde en fantastisk insats, och sedan trialogen, och nu har vi lagstiftningspaketet på plats. Och där det egentligen enda nu som kan hejda detta, det är ju de Sverigedemokraternas partikamrater i Polen och i Ungern kan lyckas med sina föresatser att stoppa det här. Men det ser ut som vi ska lyckas. Därför har vi nu röstat fram och tagit fram det svenska lagstiftningspaketet med krav på utstationering från dag ett. Men jag tror att alla inser att det kommer att ta tid innan vi har allt på plats. Så är det. Men det är fler kontroller polisen gör. Rikspolischefen själv kunde redovisa detta i sin debattartikel nyligen. Jag kunde redovisa det vid en pressträff för inte så länge sedan. Där vi ser hur vi gör fler kontroller vid väg. Det är fler anställda som arbetar med den här typen av kontroller, och vi skjuter i budgeten till extra pengar till Transportstyrelsen för att göra fler kontroller av inte minst utländska företag. Och det är så att vi har nu ett lagstiftningsarbete på plats. Så jag skulle snarare vilja säga till Thomas Morell, kom in i matchen då. Istället för att sitta vid sidan av och kommentera. Se nu till att det är fler som är fackligt organiserade i Sverige generellt. Främja det. Se till att fler åkare och fler andra faktiskt är engagerade i att säkerställa att vi kan få ordning och reda på våra vägar. Det är det vi behöver. Och jag gillar ju tanken på att den som beställer transporter också har ett ansvar. Det är därför vi nu skärper beställaransvaret. Det blir ordning och reda med det här regelverket. Och det är den här regeringen som ser till att det är på plats. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet.
Ja, det är en hel del saker som inte riktigt stämmer i berättelsen som kommer här ifrån statsrådet. Den som satte igång arbetet med att få fram det här mobilitetspaketet, det var våran ledamot Peter Lundgren, som senare ihop med Jens Nilsson, avliden idag, arbetade fram det som Johan senare fick liksom leda i hamn. Kan vi inte ha en historiebeskrivning som stämmer med det som har hänt? Sen är det också på det viset att Socialdemokraterna har 22 ledamöter som motarbetar det här mobilitetspaketet. Men det glömmer Eneroth att berätta. 22 stycken av de här Socialdemokraterna nere i Europa försöker att stoppa mobilitetspaketet. Börja och diskutera med dem. När vi sen har den här frågan med kontroller. Jag pratar mycket med mina gamla kollegor ute på vägen. Vi diskuterar hur situationen är och hur man ska komma till rätta med det här. Jag är med i matchen. Låt oss säga att jag är domare. Jag står på spelplan och väntar på att regeringen ska komma in. Men jag är inte ens på samma arena. Det går inte att tro att det löser sig av sig självt. Det måste stå tjänstemän ute på vägen. Stoppa fordonet. Se vad är det här för någonting. Har de tillstånd? Har föraren rätt behörigheter? Är det en farlig godstransport? Hur mycket väger den här transporten? Det kan man inte göra om man inte har folk på vägen som gör jobbet. Jag har haft den här diskussionen åtskilliga gånger med regeringens representanter. Och så säger man, jo men alla poliser har rätt att stoppa fordon. Ja, det är inget konstigt i det. För det står reglerat i polislagen. Men jobbet börjar ju när bilen står still. Det är då man ska ta reda på om det följer regelverket eller inte. Då måste man också ha verktygen för att lagföra den som begår brottet. Man måste ha ett beställaransvar som faktiskt leder till ett straff i slutändan. Det duger inte att man står och pratar och skickar pressmeddelanden åt höger och vänster. Det måste bli verkstad också. Och är det någon som har varit jätteduktig på att skicka pressmeddelanden så är det den här regeringen. Och det vore ju bra om man pratar med de som är aktiva ute i branschen. Jag har en debattartikel här som en åkare har skrivit. Och det stämmer så väl med den bild jag får när jag pratar med åkeriägare och chaufförer. Jag ska citera vad som står här i första stycket. Personligen och många av mina kollegor har tidigt förstått att det krävs politiska, nationella åtgärder för att dra full nytta av innehållet i reformen. Vi har förstått det, men tydligen inte regeringen. Visst låter det väl märkligt i inledningen. Sen kommer en lång debattartikel där man förklarar hur man ser på regeringens arbete. Och skulle man betygsätta den gamla betygsskalan så blir det möjligtvis en etta. Och så i svaret som vi fick här ifrån statsrådet så har man tillfört pengar till Transportstyrelsen för att göra kontrollerna. Transportstyrelsen står inte på vägen. De kan möjligen bestämma en sanktionsavgift som polisen har rapporterat in till dem. Sen har Transportstyrelsen en enhet som gör företagskontroller. Det är den närmaste kontroller av den yrkesmässiga trafiken de kommer. Ska vi ha kontroller på väg så är det polismyndigheten som gör det. Ingen annan. Och där är det poliser och bilinspektörer som utför fotjobbet. Och de behöver mer personal. Tack. Tack för det. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, varsågod. Tack fru talman. Och till Polismyndigheten har det tillförts resurser mer än någonsin. Och det är så att vi till och med öronmärkt resurser för cabotagekontroller. Polischefen själv kunde nyligen redovisa en ökning av antalet kontroller. Och jag vet inte om Thomas Morell vill ändå fråga, har det skett mer kontroller de senaste åren eller inte? Polisen rapporterar in det och vi får statistik som talar för det, och det är fler som också blir både får sanktionsavgifter och brott mot cabotagereglerna. Så att den statistik jag får talar för det, men lyssnar man på Thomas Morell lär ju ingenting hända. Så att jag vill ändå ställa frågan om Thomas Morell har uppfattat att det är fler kontroller nu än för några år sedan. Det är ju nämligen så att det arbete som Jens Nilsson påbörjade, det var en otroligt viktig insats i parlamentet.
Men ska ett sånt här paket bli av, ja, då är det dels förhandlingar i rådet. Och det var faktiskt jag som var statsråd och förhandlade fram natten till den 3 december för några år sedan. I parlamentet sedan så var det inte minst Johan Danielsson som vi pratade om, och säkert tillsammans med flera som hjälpte till att övertyga så att det blev en bra produkt. Och sedan har vi haft trialog och förhandlingar för att nu föra det på plats. Och här talas det om 22 ledamöter, men det är inte 22 ledamöter i parlamentet som har dragit mobilitetspaketet inför domstolen. Det är Sverigedemokraternas partivänner ute i Europa som har sett till att vi nu har processer där man försöker förhindra detta. Och jag tycker det är olyckligt, för att det är viktigt att vi får ordning och reda på våra vägar. Och nu har vi från klampning, sanktionsavgifter, beställaransvar, resurser till polisen, öronmärkta resurser, generella resurser. Resurser till Transportstyrelsen, för ja, det behöver också göras företagskontroller. Dessutom nu ett mobilitetspaket som håller på att implementeras, och nu en lagrådsremiss för utstationering så svenska lagar och avtal ska gälla. Så vi ihop med fackliga organisationer och arbetsgivare kan säkerställa att man inte utnyttjar människor på de svenska vägarna, utan att det ska vara möjligt att kontrollera deras arbetsvillkor. Jag tror att detta kommer att stärka svensk transportnäring. Det kommer att stärka också tryggheten för de som kör på väg. Och naturligtvis så ser vi också att det kommer att vara behov av att både följa upp reformen men också öka antalet kontroller. Det är därför vi arbetar med att öka antalet kontroller på väg. Thomas Morell, fru talman, arbetar ju med att få Ulf Kristersson till statsminister i Sverige. Och Thomas Morell, som tidigare moderat engagerad politiker, vet ju att Moderata samlingspartiet inte vill göra några sådana här insatser. Så på vilket sätt kommer det engagemanget att få en moderatledd regering att innebära att det här paketet blir genomfört på ett bra sätt? När det är inte minst Moderaterna som systematiskt har motarbetat insatserna för att skapa ordning och reda i yrkestrafiken. Jag tror att det blir en utmaning för Sverigedemokraterna, fru talman, i valrörelsen att försöka övertyga att vi ska byta från en regering som har gjort allt man kan nu under de här åren för att skapa ordning och reda i yrkestrafiken, tillföra resurser till polisen, skapa regelverk på plats och se till att vi nu har möjlighet att kräva utstationering från dag ett, till en regering som sannolikt inte har den ambitionen. För jag har inte en enda gång, trots att jag har frågat åtskilliga gånger, hört Sverigedemokraterna eller Thomas Morell tala om att man ställer de kraven på nästa regeringsbildare. Tack så mycket, Thomas Morell, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Och tack för svaret, statsrådet. Då får väl jag påminna ännu en gång. Jag kommer inte att vika en tum i det arbetet. Oavsett vem det är som är statsminister. Icke en tum. Det sa jag förra gången, jag säger det nu. Ska vi få någon ordning på våra vägar så måste vi ha en kontroll som är värd namnet. Visst, ni har tillfört 100 miljoner till polisen för kontroll av cabotage. 2,6 av de miljonerna är redovisade av polismyndigheten. De andra försvann i det svarta hålet. Ja, man har rapporterat fler cabotageärenden. Men i faktiska siffror är det inte särskilt stor ökning. Men tittar man på procentsatsen så är ökningen stor. Men det är ungefär som att säga att om man ökar från 1 till 2 så man ökar med 100%. Så tittar man på vad som faktiskt sker där ute så är det inte tillräckligt. Och det här mobilitetspaketet som har införts, det är bra att man då har gått in nu och lämnat till lagrådet. Men varför har det dröjt så länge? Och sen när man får det på plats så har man ändå inte tillräckligt med resurser för att göra kontrollerna ute på väg. De är för få. Alldeles för få. Och det har ju gjort att den olagliga trafiken har fått fotfäste i Sverige. Och den olagliga trafiken smugglar in vapen, narkotika och alkohol i en mängd som är av, den är fruktansvärd. Och det har man ju också upptäckt när man knäckte den här Encrochat. Det var ju 10 gånger mer narkotika som kom in över landets gränser än vad man trott. Och det åker på gummihjul. Och ingen har brytt sig om att göra kontrollen. Det är ju därför vi har den situation vi har. Och jag ska nog repetera vad jag sa i början. Jag kommer icke att vika en tum i det arbetet. Tack.
Tack så mycket, infrastrukturminister Thomas Eneroth. Varsågod, slutanförande. Tack fru talman, tack Thomas Morell. Jag noterade citatet och har hört det flera gånger. Jag kommer inte att vika en tum. Problemet Thomas Morell, ursäkta fru talman. Problemet är ju att det må vara så att Thomas Morell har ett eget personligt starkt engagemang. Och det uppskattar jag i de här frågorna. Det är viktigt och jag önskar att fler hade det i Sverige. För det är väldigt viktiga frågor att få ordning och reda på yrkestrafiken. Men en röst på Thomas Morell är en röst på Sverigedemokraterna. En röst på Sverigedemokraterna är en röst på Ulf Kristersson som statsminister i det här landet. Vilka krav har ni ställt på Moderaterna när det gäller att skapa ordning och rida och reda i trafiken? Fram med listan. Tala om, vad är kraven för att Ulf Kristersson ska bli statsminister? Har ni ställt något krav? Denna fråga, fru talman, har jag ställt ett flertal gånger. Inte en enda gång har någon representant för Sverigedemokraterna redovisat detta. Kan Jimmy Åkesson, om nu inte då Thomas Morell kan tala för hela partiet, kan Jimmy Åkesson ge något besked? Kommer Sverigedemokraterna ställa krav på Ulf Kristersson när det gäller yrkestrafiken? Vad är kraven? Vad är listan? Vi har under de här åren infört sanktionsavgifter, klampning, beställaransvar, öronmärkta resurser till polisen. Vi har sett till att Transportstyrelsen har fått mer pengar. Vi har förhandlat fram ett mobilitetspaket. Vi har nu regler om utstationering med svenska löner och avtal från dag ett. Vi har systematiskt arbetat med att skapa ett regelverk och möjligheter för att skapa ordning och reda i yrkestrafiken. Förhindra att människor utnyttjas på svensk arbetsmarknad. Stärka konkurrensförhållanden för svensk åkerinäring. Jag noterar att det under den här regeringen det skett. Jag tror inte det kommer att ske med en moderatledd regering. Men Thomas Morell, fru talman, kommer att kämpa i en valrörelse för att Ulf Kristersson ska bli statsminister. Trots att det uppenbarligen inte finns ett enda krav från Sverigedemokraterna på att några sådana reformer ska genomföras. Så jag är stolt över det vi gjort och jag tycker att det finns mer att göra. Det kommer jag fortsatt arbeta för. Så mycket. Tack för det. Och därmed så är debatten med anledning av interpellation 320.